jag sätter dig jämte Alfredssons paj fram så du får hjälpa mig in. Så jag fick för tagen där och så lyfte jag in i sätet. Och så var du på väg till kyrkan. Och så lämnar man ådan där uppe. Och de var själv. En liten, liten by som hette Högheden eller Svartberg. Han var tredje sonen. Och med det innebar att han inte fick ärva gården. Utan han var tvungen att söka sig ett nytt hemma. För många år, när jag var på 60-talet så hade de en rotpost köpt någonstans nere åt Esbered. Som man ville bli av med då. Och så var det sig inte bättre. När han tog in korna så sprang de in ut i havråken. Och han sprang och jagade dem där och vi fick ju hjälpa till. Så vi försökte få in korna. Och han blev så himmelens arg den här gubben. Så han, när korna kom in så stod han och piskade dem i... När jag kom in där i väntsalen där så satt där en finurlig gubbe, en gammal gubbe som satt och pratade för sig själv och luktade väldigt mycket sprit. Ta ut av sånt här riktigt torrt trä när det bara öste och regnade ner och så skulle man se till att alla de här flickorna fick frukost. Men så var det en ung man där som jag tyckte såg väldigt hjälpsam och trevlig ut och då kom han fram till mig och så sa han så om det regnar här. Och så tittade du, men så. Det står det i gryning. Gryning då, det är ju alltså Bennys svärson som bor ihop med Jojo på Varpås. Så då är ju... Hur kunde de göra detta? Varför hade de ingen hjälp på något sätt? Och idag så skulle det skulle ju inte få förekomma. Det skulle ju vara barnmiss. Sonen satt i mitten och sen hängde jag som en trasa längst ut på ändan och sen gick det undan vad ni tror. Vi smalde till... Längre väg fick låna militärcyklar. Vi hade många år, det var ju gott om militärcyklar efter kriget. Och det var tre killar i vår klass som hade militärcyklar. Det var inga växlar på dem och tunga och besvärliga var de. Farfar, som heter Gustav Persson, som var den då som hade varit med och byggt Volvo kyrka. Biblioteken i Sjuhärad har ett projekt som handlar om att lyfta det muntliga berättandet. Är det många orter som är med på det här? Det är samtliga Sjuhäradskommunerna. Det är Vårgårda, Herrljunga, Tranemo, Svenljunga, Ulricehamn, Bollebygd, Marks kommun och Borås. Sa jag 8 kommuner nu? Det hoppas jag. Ja. Hur är det? Vad tycker du om uppslutningen i Bollebygd? Den är fantastiskt bra. Jag tror vi är minst 25 personer här ikväll. Är det svårt att få igång folk att berätta? Egentligen inte. Det svåra kan vara att man tror att man ska ha någon märkvärdig historia att berätta. Som du märkte här ikväll så duger det allra mesta. Man behöver liksom, man kan berätta lite om sin pappa eller sin mamma om man inte semesterminne, barndomsminne. Tanken är den att nu ska det här leva vidare hos hembygdsföreningarna och på biblioteken och sånt. Tanken är ju att det finns en kontaktperson i varje kommun och den ska ha varit en kompetens för att fortsätta det här tillsammans med ideella, till exempel hembygdsföreningen här i Bollebygd. Och att man liksom, människor mår bra av att få träffa andra människor och berätta om sitt liv. Det är något annat att göra det än att sitta och skriva på Facebook, än att skriva en blogg. Till och med något annat än att skriva i sin dagbok, även om det kan vara att föredra ibland. Ja, nu har ni haft en berättarkväll här i hembygdsföreningen i Bollebygd. Är det någonting som ni kommer att fortsätta med? Ja, förhoppningsvis så kommer vi till att göra detta. Och det var ju Bollebygds bibliotek som kom med den här idén. Att vi skulle vara med i det här projektet. Och det har ju visat sig att väldigt mycket människor har kommit hit. Och de verkar ju vara väldigt glada i att berätta också. Så det blir säkert mer sådant.